person som har gått ifrån PR-branschen till att bli en av världens mest uppmärksammade couture-personer. Han lever idag tillsammans med Björn Axén-ägaren och de har ett helt otroligt hem som jag är så pepp för att få djupdyka i. Häng med in till Fredrik Robertsson. Då, let's go. Och plinga på. Oj, vilken diskret. God dag. Nej, men, Välkommen hem till mig. till din enkla lilla boning. Enkla lilla boning. Ja, Välkommen. gud vad trevligt. Kom in, Att kom vi in. äntligen har fått till det här. Hur länge har du bott här? Alltså jag har bott här i 8 år. Men Johan, min man, har ju bott här sedan 93 när han ärvde den av Björn Axén. Som då gick bort. Det är så att han ärvde den här. För han ärvde ju också Björn Axén. Han ärvde Björn Axén, han ärvde lägenhet, hela Björn Axéns egentligen livsverk och varumärke och allting. Så, och det var ju här också Björn dog, i den här lägenheten. Ja, så vi ska prata spökhistoria sen. Ja, för han brukar ju spöka runt här såklart. Exakt, eller? ja det gör han faktiskt. Och hur länge hade han den här, vet du? Det var ju här han liksom startade verksamheten, så det finns ju liksom där han hade tvätten och sånt där, alltså vattendraget i vissa rum och sådär. Men det måste jag nästan kolla upp, men lång tid innan. Så den har varit i liksom Björn Axén-familjen väldigt länge. Wow. Ja, så det är en mytomspunnen lägenhet. Var ska vi börja? Ja, men jag tänker vi gör en liten house tour, eller? Vi kan liksom, här gästbadrum, inte så jätteroligt. Min mytomspunna garderob som jag aldrig visar för någon. Men jag kan visa när vi inte filmar. Och du kommer inte visa den? Nej, men så grejen är, jag har lärt mig av väninnor som blivit rånade att så här, det enda du inte ska visa när man är hemma hos, det är vart sakerna finns, väskor, dyra grejer. Så att då har jag bara gjort en grej av att så här, det är ingen idé. Men allt det egentligen superdyra jag äger, det har jag på hemlig ort liksom, i ett warehouse. Så att, men det, ja, du vet, För folk har har ju väldigt mycket saker. Jag har väldigt mycket saker. Alltså jag har ju museum med mycket saker. Så att det är ett jättestort ställe utanför stan där jag har liksom all couture, alla dyra väskor och liksom allt sånt där som man inte så här vill. är det lite mer. Här är mer sånt här, du vet, det vanliga. Chanelen och liksom alltså det här. Chanelen och det lilla vanliga. Det vanliga. Här är pianorummet kallar vi det. Ja. Här brukar vi ha liksom, du vet, cocktails och sånt där när vi har fest. Pianot har spelats på av hela Sveriges musikelit skulle jag vilja säga. Li hade privatkonsert här en gång till exempel. Så det var lite trevligt. Lite sådär, va? Men här ser jag ett känt ansikte. Ja, jag sminkar ju inte mig själv. Så att det Men här du gör, alltså det är så konstigt. Hej! Alltså vilket kärt återseende. Du har ju gjort ett badrumsskåp. Det var länge sedan. Det var ett tag sedan. Ja. Men okej, för så då, du sminkar inte dig själv. Det är så märkligt. Alltså det finns ju faktiskt människor som kan det bättre än jag. Och då tycker jag att man ska göra det. Och jag och Linda har jobbat ihop i 15-20 år. Så fort jag liksom ska göra någonting så följer Linda med. Men typ till Paris när jag åker till modeveckorna. Och då är du ju alltid med. Ja. Ja, jag är alltid med. Och Alltså du måste bara vara och vänta hela tiden på att Fredrik ska smsa. Tvärtom, jag får kämpa och bara säga okej, kan du? Om jag har jobb då, kan liksom de vänta? Skulle vi kunna skjuta på det? Kan någon annan flytta sin tid Kan någon kanske? annan byta makeupartist framförallt? Men vi brukar få till det. Så att, ja. Men har du då inget smink själv? Jag har några basgrejer från LH Cosmetics, Lindas märke. Och sen så har jag ett par andra grejer som jag ska visa. Så att jag kan liksom, om det bara är lite pud eller täcka någonting eller du vet. Men vad är hans signatur? Matt och död. Matt och död. Vi går alltid för matt och död. Matt och död. Vilken härlig look. Jag hatar glow, jag hatar lyster, jag hatar att man ska se, du vet när det här glow-oljetrenden kom, jag bara såhär, jag kan inte gå ut, alltså jag vill inte vara med i det här. Nej. Så nej, det är alltid matt. Okej, men vad använder du då? För det matta, då använder jag vårt blotting powder. Det är liksom verkligen för att matta ner och få bort all glans. Och sen då en svart crayon till ögonen. Ja, jag framförallt. Alltså det är alltid, det är nästan alltid svart. Ja, det är nästan alltid svart. Smoke eyes, och sen väldigt matt, ofta ganska blek. Ja, jag gillar att blek. Jag hatar ju solen, jag vill inte vara solbränd, jag vill inte sitta utomhus. Har du alltid varit så? Alltså jag är uppvuxen i Singapore så jag tror att jag fick någon kanske överdos av sol och värme och sånt. Jag vet inte. Men när folk är såhär, det är så fint väder, ska vi gå ut? Jag bara absolut inte. Ner med gardinerna. Så här ser det inte ut i vardagen. Jag har neddragna gardiner. Alltså, jag lever som en vampyr. Men gud, mår du inte dåligt? Tvärtom, nu mår jag dåligt. Nej, jag skojar. När du ser solen, då är det så frukt. Du har ju valt rätt land att bo i. 100%. Nej, men jag älskar mörkret och att det är dim. Alltså, jag vet inte, jag tycker det är mysigare. Men vad kör ni för bas? Men gud, det här kan vi inte prata om. Det är hemligheter. Va? Är det hemligheter? Ja.
Oj! Great things are coming kan man säga. Okej. Men preppar du huden innan Jag Linda kommer nu? jag är hudgalen. Alltså jag går ju på klinik och jag gör allt som behövs för huden. Så det är jag väldigt noga med. Men just sminket när man ska vara extra fin, då känner jag att det är roligare att... Och du vet snabbare, du vet Linda är så snabb också. Det är halvtimme så jag är klar. Det är liksom inte, när man är på plåtningar och sånt där, då får folk hålla på att dutta en halvtimme. Vad är det du sysslar med? Alltså jag förstår inte vad det är som händer just nu. Jag ska ha lite hy, jag ska ha en smoke eye. Alltså 20 minuter. När man sitter i 3 timmar någon gång och man bara, vad är det du gör? Det är ju som i lyxbutiker du vet, när de ska slå... Man bara, vad är det som tar sån tid med att nu skulle jag köpa ett par skor här. Och du håller på. Och det läggs in och det är silkespapper. Kan du bara ge mig? Alltså när jag går till Hermes så måste jag ta en Valium. För jag säger, här gäller det att inte tappa humöret. För där man måste spela spelet, man måste vänta och du vet. Hur många sådana väskor har du? Vilka då? Hermes-väskor? Oj, 20 kanske. När började du liksom samla på allt det här? Kläder generellt? Eller ja, kläder generellt. Jag skulle säga att det blev på riktigt kanske för 15 år sedan. I början när jag köpte couture, jag hade ju inte råd med det utan jag betalade på avbetalning. Alltså jag bad dem skicka en faktura i månaden under 2 års tid. Alltså, men det är många som gör så. Man tror att det bara så här, det är väldigt få som bara pungar upp hela summan. Utan det är ju en stor investering, precis som allt annat. Det är har du några billiga plagg? Vad innebär billig? Alltså du menar liksom... Jag är lite anti hela den masskonsumtionshetsen. Men jag är också känslig att säga det för att jag förstår att det är en ekonomisk möjlighet och människor vill känna sig fina, ha trendiga plagg. Det är lätt för mig att säga att nej, men jag går inte att handla på vad det nu är. Jag personligen gör inte det, men jag har full respekt för att människor gör det och att förhoppningsvis så kanske bolag snart börjar få kanske lite mer restriktioner på hur man får hantera och hur man får tillverka. Och när en t-shirt kostar 49 kronor, för mig är det någonting som inte stämmer i ledet. Som så här, hur har någon kunnat tillverka det? Hur har det kunnat fraktas? Hur har tyget kunnat... Alltså, det går inte ihop för mig. Så det är så mycket... Det är så mycket, men vi älskar ju konst. Det här jag hade en tidning för många år sedan som heter Boy Magazine. Där alla pengar gick till min välgörenhet som jag driver tillsammans med ett gäng, Regnbågsfonden. Så det här var ett omslag på Pussy Riot Nadja som Jonas Åkerlund plåtade och Bea Åkerlund stylade. Så då fick jag den här av Jonas som minne och tack. Och det här är en bebis av Bea Senfeld i papper. Ja, en liten bebis. En liten bebis. De här är också... hade en kille här i 2 dagar som kom hit och klottrade. Han heter Depressiva Döden. Han finns på Instagram, han är skitkul. Men gud, det är temat här med liksom ditt ansikte som är dött. Alltså, ja, någonstans mellan livskris, snygg och midnattsdum fanns kärleken. Vill du vara mitt tryck över bröstet i natt? Men hur länge har ni liksom jobbat in alla de här grejerna? För jag tänker att det tar tid. Ja, det är en pågående process. Det dyker upp någon liten grej här och där, något vernissage eller liksom de här 3 Tom och Finland köpte jag när jag var i LA och besökte Tom och Finlands hus. Så fick jag gå igenom liksom hans skisser. Hur mycket gjorde ni om den här? Ja, men när jag flyttade in så gjorde vi om allt. Johan hade ju bott här med sin exman. Det såg helt annorlunda ut. Så vi rev väggar och vi målade om. Och det är egentligen, pianot fanns och bordet har Johan designat så det fanns. Men annars gjorde vi om i princip allting. Men det är ju ett otroligt ljus in här. Ja. Det är inte bra för dig. Nej. Men jag kan ju visa hur det egentligen brukar vara. När du drar för allting här. Vet, när jag vaknar så är det liksom det första jag gör så bara så. Och sen så får allting bara mörkläggning. Vad sorgligt. Men det är också faktiskt, det här låter ju lite bullshit kanske, men det är också för att UV-ljus fuckar upp all konst, bleker konsten. Så det är därför? På förmiddagen så har jag neddraget och sen drar jag upp och sen så drar jag ner den sidan när solen kommer på den sidan. Det här är min plats för återhämtning. Det är så mycket intryck och galenskap i mitt liv så att när jag... Hur mycket, vad gör du liksom idag? För du är creative director på Björn Axén också. Jag var det. Jag hoppade av för ett par år sedan. När jag träffade Johan så gick jag in i bolaget och hjälpte till och vi gjorde ett jättearbete tillsammans i 5 års tid. Och sen så nu har vi rekryterat egentligen ett helt nytt team. Så nu stöttar jag honom och sen så har jag mitt egna bolag alltså, som bara är mig själv där jag gör, men du vet, det kan vara allt ifrån kreativa koncept för bolag som kanske vill göra om en alltså strategi eller plattform eller du vet, hotta upp sitt varumärke. Ibland gör jag bara så här influencer-lunch för något varumärke. Nu har jag precis gjort en kollektion för glitter där alla pengar ska gå till Regnbågsfonden som ska lanseras nu under Pride. Så att jag gör lite så här one-off grejer. Men jag skulle säga att jag är en blandning mellan hemmafru och
superentreprenör. Och de två försöker Och innan samsas. du träffade Johan, vad gjorde du då? Då hade jag en PR-byrå som jag hade precis sålt och sen så hade jag gjort en liten personlig resa under ett års tid och sen träffade jag Johan. Så att jag var i princip arbetslös och ville någonstans bara ta reda på vem är jag, vad vill jag? Och då när han kom in i mitt liv så var det som att så här, han satt på den här guldgruvan och ett varumärke som alla känner till, men de tyckte jag låg kanske liksom 15 år bak i tiden när det kommer till många delar av framförallt marknadsföring och sånt som jag har jobbat med. Så då kände jag att men låt oss göra det tillsammans. Vi köpte tillbaka minoritetsägare, min pappa gick in som styrelseordförande, vi gjorde det till ett familjeföretag och bara försökt pusha allt vad vi har. Ta oss vidare här. Ja, så vardagsrum, terrassen är superhärlig om vi vill gå ut där och kolla. Ser det måste vi göra. Som jag älskar, ni har liksom Ja, men låna varsina. tofflor om du vill. De Varsina här är träskor. från Falsterbo. När Lena Olins dotter gifte sig så fick alla egna Falsterbo-tofflor. Här finns det. Här finns uteduschen, exakt. Men alltså förlåt, ni har också en bar eller? Ja, men vi har bar, vi har grill, vi har liksom allting. Och så här, sängplats och... Men det som är så skönt är att man inte har någon insyn. Vi är mitt i stan. Men som, vet, jag solar ju naken här, jag går och duschar naken. Det är liksom ingen som kan se en. Nej, för det är ju verkligen ingen insyn. Nej. Alltså det är ju... Och så har man bara du ser bara finast. Ja, och man hör bara stans, du vet, sirener och... Pulsen. Ja, men du vet, det här är ju jag. Johan bara, men alltså skojar du? Du vet, små gargoyles och troll och djävular överallt. Men du vet, jag har ju en tatuering i nacken som det står Made by Satan på. Så att allt är liksom... Såklart. Här utedusch. Så här duschar vi på morgnarna. Men gud vad mysigt. Ja. Och så... Men gud, den fortsätter också hela vägen. Ja, den går runt liksom hela... Så alla rum har en utgång till terrassen. Tänker också. ni att ni ska bo här forever eller? Vi kommer nog aldrig ge upp lägenheten Nej. just med tanke på historien och sådär. Men ibland kan vi vara lite sugna på att kanske bo i hus eller inte vara så... Vi är ju verkligen mitt i stan. Och att det hade varit skönt att vi har landställe och sådär. Men inte så ofta man har tid att åka dit. Så att kanske att vi kommer kika på hus eller något i framtiden. Men samtidigt när man är här så känner man inte riktigt att man är i stan. Alltså det... Hade vi inte haft det här så hade vi nog... Gud, vem ska ärva det här sen? Ja, men jag vet inte. Så Nej. bara får man sälja det och så får någon ta över liksom. Ja. Det är en otrolig story med just Björn Axén och Ja. Johan. Alltså hela den... Den är helt galen. Ja. Jag Den minns är- att jag var så förtrollad av den storyn. Ja, nej, men Att den han är... ärvde allt det här av honom. Och inte visste. Nej. Det är väl också det. Man Visst var det det? Han hade ingen Nej, han hade aning. ingen aning. Och han hade ju bara jobbat där i ett års tid när han var 18-19. Vi har tvättat kunder och liksom varit... Men Björn såg någonting och skrev in i sitt testamente att den dagen jag dör så är den här lilla killen som ska ärva allt och jag kommer aldrig berätta det. Sjukt. Ja, det är faktiskt helt Så det är sjukt. bara, han får bara ett samtal efter av han har dött. advokater och bara, sitter du ner? Nej. Björn Axén har gått bort och visste du om att du är den universella arvtagaren av hela hans livsverk? Nej. Och då var det ju ett känt varumärke men det var ju liksom on the verge of bankruptcy. Ja, just det. Det gick Så att dåligt liksom. det var ju ingenting att ärva där man bara sa massa pengar och, utan det var ju tvärtom riktigt, riktigt tufft. Så de fick ta lån och verkligen försöka bygga upp det från scratch igen. Men varumärken Flyttade han in här direkt då? Ja, han tog över direkt. Så Och att, kom in här och var... och 25 år gammal och försökte bara säga okej. Ja, så. Då då- har jag en våning här då, Ja, helt och så plötsligt. ska vi försöka tillverka schampon Ja. för massproducera. göra det. Ja, men så här soven behöver vi inte kolla på, det är inget speciellt. Det är inget speciellt. Så här har Så vi mycket intryck. kök. Och lite hangout och sen tvättstuga och... Är det och sånt varmt där. på golven? Eller Ja, visst men är det är det. Plus att jag har aircondition så det är så jävla motsägelsefullt. Men jag Jo, men det är så mysigt. Ja, Då går det jag är runt superskönt. på liksom golvet. Jag går alltid runt i tofflor så att det... I Ritz-tofflor också. Ja, men du vet, jag älskar att sno hotelltofflor. Jag med. Alltså det är liksom ibland... Varför gör man det? Ja, men... Det är som Jag tror att man man har tjänat lite pengar. Alltså så här, jag har lurat systemet. Ja, man bara, gud, man fick ett par tofflor Ja. ändå här och Så en bara, liten ja. grej. Och här då? Här hänger man och... Här hänger vi och liksom, ibland när vi har stora fester så tar vi bort grejerna och så blir det här som en bar och så har vi bartenders och sådär. Skriver du sånt här? Nej, Nej. inte överhuvudtaget. Det ser bara bra ut på bild nu. Ja, för dig. Johan, nej. Nej, jag tror faktiskt inte. Jag vet inte riktigt. Det här kom nog med något. Ja, med bud eller någonting. något. Ja, Dylikt. 5-minute journal. Man ska vara i nuet. Vill du ha den? Skriver du Vem sånt här? får... Nej, men jag vill alltid göra det. Ja, men Alltså förstår vill du? du så ta med den som ett minne. Jag tänker ju att jag ska börja. Ja. Vad ser du liksom dig själv om 5 år? Har du några sådana drömmar som du... Jag hoppas att vi kanske... Ja, men jag hoppas att Johan jobbar lite mindre. Jag tänker att vi kanske har någonting utomlands. Varvar ner lite och lever ett bra liv, vilket vi redan gör. Men jag har ingen ny så här plan på att starta en byrå Nej. eller liksom, utan
Björn Axén är det vi ska bygga och som är vår möjlighet till en bra framtid och sådär. Så att det är där vi lägger alla våra kort. Jag skulle vilja ha en lägenhet i Paris för det är där så mycket. Ja, vi får se. Ja, men allt med liksom mode och kläder, det kommer att fortsätta med? Det fortsätter jag med. Alltså jag ser mitt samlande och allt det där lite som... Alltså jag skulle vilja när jag går bort att det finns i Sverige en modesamling på den här nivån. För att mycket av det som jag har köpt och tillverkat för mig själv, det är sådana plagg som om 50 år kommer modestudenter studera de här kollektionerna. Det är liksom den första couture-kollektionen av Demna när han tog över Balenciaga. Det är skiftet, det är när män får börja handla åt couture och liksom klänningar för män i den traditionella världen. Så det finns så mycket historia i de här plaggen. Jag skulle vilja ha en samling som något museum kanske tar hand om så att också elever i Sverige kan gå och titta på och känna på men Jean-Paul Gaultier, alla de här liksom så att det är väl lite min tanke kring min samling att ibland så köper jag saker kanske inte för att säga den här jackan vill jag ha men jag vet att historiskt så kommer det här vara en väldigt viktigt plagg för vår tids modehistoria. När någon är först någonstans som designer, den första kollektionen vill jag alltid vara med och liksom vara med i den utvecklingen och sådär, även om det inte är min personliga estetik. Hur fick du i början liksom börja gå på de här visningarna? Jag blev medbjuden. Jag har gjort en boklansering av en känd man som heter Cameron Silver. Han var ansvarig för den här vintage-trenden i slutet på 90-talet när Julia Roberts började på sig när hon vann sin Oscar och sådär. Han hade Decades i LA som är en sån här känd butik. Hans bok lanserade jag i Sverige och som tack så sa han men låt oss åka till couturen efter Ellegalan. Han följde med mig på Ellegalan. Och så åkte vi till Paris, jag var hans +1 och jag klädde mig liksom superextremt för jag trodde att alla gjorde det. Och så var jag lite den enda. Alltså många är ju ganska normala och nedtonade. Så att det blev redan där så här, men vem är den här personen? Och så köpte jag något litet tror jag och så började ryktet gå så här, men nu är det någon man från Sverige som har börjat och så långsamt så började det liksom öka. Ja, men om 2 veckor så åker vi till Paris igen. Johan och Björn Axén åker och gör hår till några visningar. Och jag gör min grej och går på visningar och liksom kollar på kollektioner och träffar vänner och kontakter och sådär. Så att, det är om 2 veckor. Så att men jag vet redan vad jag ska på. Alltså, jag är så förberedd. Peruker, smink och Linda har moodboards och liksom Frida Selkirk och åker med. Och, det är nästan det som jag tycker är roligast, att liksom planera och kurera. Sen är det ju svinkul fortfarande att åka dit och kolla på visningar såklart. Men hur mycket liksom kostar hela den här karusellen? Att åka och göra bara så, jag tänker man behöver naglar, man behöver smink, man behöver person. Det är mycket. Jag lägger nog själva liksom den delen är dyrt är det. Vi är uppe i absolut en summa som känns. Ja. Men det är och de här kläderna, alltså prismässigt så man får någon uppfattning? Jag skulle säga att saker ligger mellan 100 000 och 5 miljoner. Ja. Det är helt galet. Det är helt galet. Jag ligger inte på 5 miljoner nivån vill jag bara säga. Nej. Men vissa bröllopsklänningar och sånt kan gå. Det dyraste, jag tror att rent pengamässigt så är min Met-gala-look den dyraste. Men den betalade jag inte för. Men den, hade man sålt den eller räknat på timmarna och gett ett pris på den så hade den legat långt över 1 miljon. Det är helt galet. Men det köpte jag inte för. Så att jag vill bara poängtera. Och den är inte här hemma så rånar mig inte. Nej. Ja, kylen, är det något man får titta in i? Absolut. Nu har faktiskt inte jag fuskat och gjort något dramatiskt. Vad är det här? Det här är ljus från Loewe som luktar lakrits. Och är det ljus i dem? Ja, jag försöker vänta på någon middag, för alla är svarta. Så att jag försöker bara vänta på någon form av lakritstema, svart temadukning. Du bara köpte ett jävla gäng? Jag köpte hela lagret de hade i butiken. För att jag tyckte det var så jävla coolt. Lakritsljus från Loewe. Men de är så fina. Ja, jag vill se. Hela ljuset är stearin, så det är liksom inte att man sätter dem i... Så... Oj, jag förstår. Fattar precis. Du? Så allt är i stearin, så det liksom brinner ner till och så doftar den. Gör den det? Eller har jag haft dem för länge? Nej, kanske inte så mycket. Nej, men kanske när den tänds. De kanske skulle ha använts för 3 år sedan jag köpte dem. dem. Tänk vad fint att ställa. Ja, men eller hur? Och här då? Vad samlar vi på här? Ja, men här är ett konstverk av min systerdotter som jag fick av hennes skolprojekt. Jaha. Sen är det bara lite minnen. Lite fina. Lite magneter. Här har vi den torftiga kylen. Ja, här lagas det inte mat. Här lagas det inte mat alls. Beställer ni mat eller hur funkar det här? Vi beställer eller äter ute. Så att
Oftast så här ser det ut när jag är själv. Då beställer jag färdig mat från olika ställen jag gillar. Jag är ju kombucha. Vill ni ha någonting att dricka förresten? Det har inte ens jättegärna. Kombucha? Ja. Grape, mango. Ja, men innan vi går så ser jag så mycket spännande grejer. Ja, men exakt. Och så ligger det lite kaviar där, eller? Ja, men det här var kul. Det här är det enda som är kvar. Johan fyllde 60 och då tillverkade jag egna kaviarburkar. Egna kaviarburkar med hans namn och grejer. Så att alla fick liksom en egen burk med kaviar. Såklart. Ja, men det var uppskattat. Han blev glad. Jag har lite hud. Jag måste tänka precis här. Jag har min mist. Ja. Om man är liksom, jag tycker den är så skön att ha i kylen så att den är kall. Jag älskar MAS-produkter. Det kommunicerar sen i mitt badrum. Och sen min ögonkräm har jag också. Sen hade min kompis Lisa ett eget märke, Rinna Beauty. Så det här är hennes eye patches. Nej, men det gick ju i konken. Men när hon var med i Housewives så hade hon det. Och de här är faktiskt svinbra. Så det är egentligen synd att de inte fick fortsätter. de här guldögon... Masken. Men vad är din, alltså helt ärligt, din åsikt om de här under eye patches? Do we believe in it? Men jag gör ändå det. Eller Är det är det jag menar. Men jag ser ju ingen skillnad. Nej, gör det. Men jag tycker det är skönt. Ja, men jag tänker att det hade kanske gett lika stor effekt om vi la en pad, alltså en tops, vad heter de? Ja, men Bomullsrondell med vatten. Linda, du kan gå om du vill. Du behöver ju inte vänta. Det här är någonting som man ska dricka för att bli frisk. Kvicksilver. Ja. Är det sånt? Ja, tydligen. Och det här, min favorit. Jag tror... Nej, det är inte kvicksilver, det är något märke. Det är märket, ja. Det här är min favorit. Det var det vi tog i spruta i Korea och i LA. Man ska ta en shot. Man blir pigg. Ja, man ska ta en shot av det där. Man blir pigg och ung. Och min Evian-mist är superhärlig. Men annars, kylen är liksom inte så... Är det något ni alltid har? Ni är ändå kaffe alltså hemma, lite eller? såser, vi har alltid kombucha. Alltså på riktigt, jag dricker 4 om dagen. Oj! Ja, jag vet. Det är så... good? Nej, jag vet inte. Men det är så jävla gott. Och jag har tagit bra bort... för magen? Ja, och jag har tagit bort Cola Zero, jag har tagit bort alla såna här grejer liksom. Så att det här är kul. Ja, vad är det här? Collagen jelly. Det här fick jag på det här... Du vet, Brilliant Minds har någon superhuman event. Och då var det en som ställde... Så den här ska du öppna och så tar du biter och det är som suger ut gelé. Älskar. Som i Korea. Nu testar vi en sån. Och så nu bara, nu stoppar vi in den. Så här ser de ju då. Ja, men visst är de... Hallå? Ja, men den kommer. Ja, så du så in i här. munnen och så bara... Ser ni? Ser ni den här? Känner du hur bara allt förändras i hela kroppen? Men det är skitgod. Nej, det är därför det finns så många kvar. Vi går ju till en man som heter Jonas Alvin som tar hårmineralanalys. Så att, man får inte ha färgat hår, så man får typ ta lite pubeshår och låta det växa ut. Eller hår som inte har blivit färgat, för då kan man inte få fram allting. Men håret visar ju hur du mår lång sikt. Alltså blod visar här och nu hur du mår idag. Om du har tagit 10 bananer, ja, men då har du jättemycket potassium. Men det har du inte egentligen. Men håret visar lång sikt. Så han gör hårmineralanalys, blod och allting. Och sen så gör han då ett kostschema på vad man ska stoppa i sig. Och jag då vanlig multitillskott. Ja. Sen så ska jag tydligen käka någonting som heter Imufor SR. Ja. Det här är jättebra för mig. Och det är då CD, zink och framförallt är det här quercetin, extrakt från Sophora japonica, en blomma. Den är tydligen livsviktig för mig. Livsviktig. Omega 7, jättebra. Och B12. Men jag tar också B12-sprutor i röven, typ varannan vecka. Oj, så ofta? Ja, man ska tydligen ta det ganska ofta i början och sen så ska man liksom minska och sen när man känner att man har brist på det så... Hur mycket håller ni på med sån longevity? Alltså lite det här med... Har inte riktigt börjat, men vi har varit på eventsen, vi har hört med folket, men vill man också så här, jag vet inte, vill man leva så jävla länge? Nej, men förstår du vad jag menar? Men det är en spännande fråga. Jag var på Han en sån Brian grej. Johnson-grej, jag är såhär, I don't want to live until I'm 150. Eller liksom såhär, jag vill dö när jag Men är... om du hade fått vara fräsch till, det är det. hade du gjort det då? Ja, jag gör det jag pallar rent liksom. Men för mig är yttre lite viktigare, kanske inre just nu. Men jag tror att man kommer kanske ångra sig när man är 60 och tänkt att så här, fan, jag skulle ha börjat med det inre tidigare. Ja. Men hur mycket lägger du ner på det inre? Alltså, tänker du på vad du äter, tränar, sådana saker? Jag mådde lite dåligt under en period och gick upp väldigt mycket i vikt. Så jag har gjort en ganska stor viktresa och jag mår så mycket bättre. Mina blodfetter, min lever, min bara generella hälsa, mitt flås, allting liksom kom tillbaka. Så och där är det jätteviktigt när man går ner snabbt i vikt att man liksom också håller koll på med proteinintaget och såna här grejer. För
rasar ju verkligen. Så att, Vad äter du liksom en vanlig dag eftersom ni äter ute och beställer? ja, men ägg till frukost, brukar käka någon form av salladvariant med protein till lunch och till middag. Lite beroende på om vi är ute eller om vi är hemma så kan, alltså inget så här revolutionerande. Men försöker ha lite koll. Johan är grym på att laga mat, men han har liksom ingen tid. Jag vill veta om den här spökhistorien. Okej, men det här leder oss in faktiskt till badrumsskåpet. Gud vad spännande. För Björn då, på midsommar 93, och det här planlösningen har vi inte ändrat, vilket också är lite för att det är Björns, men det här är vårt badrum. Okej. Jag vet, så planlösningen I köket, ja, liksom. planlösningen är superspacad och vi har heller inte renoverat här inne. Vi har bytt kakel och sådär. Men vi vet inte riktigt hur vi ska göra för att någonstans så finns det, så att det är liksom inte Är det världens... här han spökar mest eller? Han spökar hela lägenheten. Och det uttrycker sig som när bisarra. Johan har varit hemma ibland när all elektronik har satts på mitt i natten. Alltså så här. Jag har varit med om att vi har suttit och bråkat. Jag tror inte riktigt på sånt här. Men vissa saker har hänt. Vi hade ett bråk en gång, ett gäng runt ett bord. Då flög en Nelson Mandela-tavla av från väggen så här. Boom. Och då tänkte vi så här, men gud, någon krok eller någonting. Allt var intakt. Alltså snöret, alltså allt. Så det är mycket såna här små grejer. När det är stora affärsgrejer som är på gång, då är det som att saker händer i lägenheten. Balkongdörrar som öppnas, fast man måste ju verkligen trycka. Alltså alla öppnas på vid gavel. Så att Johans syster vill inte sova över här. Hon har varit med om grejer också när hon har bott här och bara såhär, jag sover inte. Nej. Men här fanns ett badkar och det var här han då dog på midsommar, somnade i badkaret. Och ingen vet riktigt dödsorsaken. Man ville liksom inte gräva i det. Men han dog, alltså... Naturligt hjärtat stannade är väl den officiella liksom så. Men varför och hur han mådde och sådär är det ingen som riktigt vet och behöver veta heller. Björn finns högst närvarande. Vad tycker han om dig? Johan har sagt att det har blivit så mycket lugnare sedan jag kom in. Första halvåret när Johan fortfarande var gift och det var liksom så här, då var det tydligen stökigt i lägenheten och liksom att det hände grejer och sådär. Det var en grej som hände för ett halvår sedan. Jag hade tappat jag tog av mig den här och hittade den inte. Vad fan har jag lagt den? Gick in i, liksom, vi har ett kassaskåp in i garderoben. Rotade igenom överallt, den var inte där. Och jag liksom letade överallt. Jag dammsög, ingenting. Gick iväg, pratade med Johan och det här är så konstigt. Liksom. Och då var det just en stor grej som vi höll på med. Kommer tillbaka, då ligger alltså ringen så här på en svart låda som jag aldrig har sett. Det är inte min låda. Precis utanför kassaskåpet där jag vet att jag hade lagt den. Och du vet, jag har dammsugit, jag har varit där, jag har letat, öppnat, stängt. Det går inte att på något sätt. Då låg den bara så här mitt på golvet när jag kommer in och bara... Nej. Det här är fysiskt omöjligt. Men då, Johan bara, men det är Björn. Jag har inte landat i hur vi ska göra liksom. Jag vill ha 2 handfat, vet jag, ta bort all den vita kakan. Men jag vill bygga som en liten, inte pool, men så här, som en stor jacuzzi med en platsbyggd. Men det är liksom, du vet, jag är ju sån OCD så jag hatar att renovera, jag hatar att fixa. Så att så här, vi är lite långsamma när det kommer sånt. Men snart ska vi göra om här inne för det är verkligen dags. Så här är badrumsskåpet. Här är badrumsskåpet. Men vi kan börja med, jag är manisk i parfymer. Alltså, och sen så får du filma här nere för där är liksom hela samlingen. Ja. Jäklar. Men jag samlar på parfymer. Vad är liksom ditt favoritbrand? Ja, det går ganska djupt. Jag har inget. Men just nu är det här de jag använder. Så att Leon från Chanel är en favorit just nu. Den här By the Fireplace, den känner väl du? Ja, den har jag sett någon gång när du har pratat om. Den här har vi haft i ett avsnitt. Den här fick jag av Christian Dior. Inte magisk doft, men vad fint att de hade gjort den med Fredrik. Hermes har många fina dofter. Balenciagas nya flaskor älskar man ju. Som ser så här vintage liksom aktiga ut. Det här är mini och så de stora är egentligen finare. Jättefina. Jag vill inte kändes Balenciaga. Nej, men de ville så här back to the roots. En hyllning till Cristobal. Så att parfymtokiga, ja. Men hur tänker man då liksom när du kommer in här på morgonen? Ja, är det så? Lite beroende på vad jag har på mig, lite hur jag känner. Är jag mörk, är jag ljus, är jag liksom... Jag blandar mycket och sådär. Vad har du idag? Idag har jag den där. By the Fireplace. Den tycker jag är det är en to go to. Och det här är också en to go to. Den är snart slut. Men jag gillar såna här spejsade, mörka, konstiga... Du fattar. Det luktar som kära eller så här, blöt betong. Eller, inget vanligt här. Nu kör vi badrumsskåp. Okej, då ska vi se vad vi har för intryck. Mycket MRS.
Är det en vän till dig också eller? Emma är en vän och jag har ju använt, jag ska gå ner. Men jag har använt allt. Jag går till Ava Aesthetic som är en klinik i Stockholm. Så att jag har fått lite hudvård av dem och där gör jag mina laser och mina injektionsbehandlingar och sånt där. De använder ett märke som heter Zoe Skin Health. Och den här är manisk. Den är manisk. Den är manisk. Jag är manisk i den. Den är magisk. Den använder jag liksom för torra partier om jag är extra torr. Deras fukt. Deras fukt. Och deras skrubb ska jag visa sen. Den är sjuk. Men annars har jag testat allt. Allt dyrt, allt billigt. Och Emma har fått till det så jävla bra för min hy. Jag vet inte. Men dels att hon är en vän, men också för att rutinen funkar så jävla bra. Jag har inte allt av hennes, men liksom rengöringen kör jag hennes cleansing micellar water. Bara på en bomullspads, lite rengöring. Och sen så har jag en toner. Och då den här är liksom, den här om man vill exfoliera lite. Ja. Eller den här om man bara vill, liksom, om man kanske har gjort den här lite för mycket så ger man den där lite lugnare. Och sen på med dag- eller nattkräm. Hennes nya är den som jag alltid har använt är ju Ultimate-serien. Ja. Men den har nu bytt namn tydligen till Cell Renewal. Dag- och nattkräm. Så sköna, så bra. För jag är ganska känslig hy. Alltså börjar jag hålla på, alltså så fort jag byter, så fort så liksom, man får en liten finne och så här. Men Emma bara håller mig lugn. Det kanske inte är det så här coolaste, sexigaste märket. Men det är liksom tillverkat i Sverige och det bara, huden är lugn. Jag gillar ändå att du använder det. Ja, Alltså men du skulle ju också kunna vara en sån. Ja, men La Prairie-garnen eller vad det heter. Så det använder jag för huden, förutom då alla injektionstjofräs och laser. Hur ofta gör du behandlingar? Ja, men ofta. Jag älskar Profilo. Det är det nya som jag är besatt av. Jag körde laxsperma ett tag, men det är också så här, jag vet inte fan. Profilo är väl... Hyaluronsyra. Rakt under. Och så finns det Struktura som gör att man bygger upp de naturliga fettcellerna. Så det är liksom det som fillers, men du kan aldrig se fake ut. För att den bara stimulerar det du hade en gång i tiden. Och speciellt om man går ner i vikt så blir man ju lite ihålig. Och då har den... Vad har du här nu då? Ja, men det här är från Den här Ava. älskar jag. Den här Du känner till den? Ja. Alltså det här är det läppmask, helt absolut... otrolig. Ja, alltså det här är så sjukt. Man kan köpa den... Jag vet inte, vart köper du din? På Kvisi. Ja, för Ava som jag går till på Grev Turegatan, de har henne. Och sen så har de den här som jag köpte hos dem också, Lyma-lasern, som man då själv ska köra. Den här hade ju Miranda Kerr när vi var hemma hos henne. Ja, visst. Och hon är väldigt gullig. Alltså skriver man till henne på Instagram så är hon väldigt så här aktiv och svarar och är så här Vänta, vad är det här nu? Nu går du så snabbt fram här. Lyma-laser, red light. Så den här ska du liksom, du vet, sitta när man kollar på TV så bara... Red light är det lite. Och igen, dyr ska vara jättebra. Jag vet inte, så här, man vet ju inte hur man hade sett ut om man inte använder den efter 3 veckor. Så jag är så här, har den gjort mig fräsch? Jag vet inte. Men jag kör den varje dag. Det ska man göra. Och de rekommenderar den i alla fall. Ja. Sen ska vi med världens bästa eye makeup. Alltså du vet, Linda som sminkar så jävla hårt. Det här är den absolut bästa. Jag använder för hela ansiktet. Det skulle Emma inte tycka var bra. Men den är så jävla fet och bra så man kan bara... så är allt borta på en sekund. När hon har varit och kladdat. Ja. Jag kan visa. När jag inte då, jag gör ju inte mina egna naglar. Men det här är ju lite spännande. Så här reser jag liksom. När jag skickar mina outfits till Linda till Frida. Så gör hon liksom naglar utifrån outfit. Så det här är till en Gucci-look med det printet. Och det här var till... Och så bara du vet, sätter man på dem, är fabulös och sen tar man av dem. Det är otroligt att hon målar det här. Ja. Alltså det är helt sjukt. Och du vet, jag har liksom 50 stycken olika. Det är helt galet. Men det är ett väldigt praktiskt sätt, för jag vill inte gå runt så här varje dag. Men det är kul till en look. Kan du fixa på dem själv? Ja. Alltså om det krisar? Ja, absolut. Klistra på, bom, bom, bom. Ja, men det har jag lärt mig nu. Ja, så att naglar reser jag med. Det här är kul. De här, känner du till det märket? Jajamän. Uttala det åt mig. Obijatei. Jag vill säga Obayata. Obayata, bra. Okej, jag är lite... I don't know. Det är ett märke av Max Martin och Pontus Frankenstein. Och bara Pontus Frankenstein älskar man ju. En sån här kreativt geni. Men du vet, paketering... Alltså paketering för mig är allt. Det här är deras liksom face contour. Så när man köper från dem, den här köpte jag häromdagen. Så liksom, det här är riktat till män och då kan man ju diskutera så här, men behöver män ett eget märke? Men jag tror faktiskt att ja, det behöver de för att det är ganska intimidating att gå till en kosmetikavdelning, be om en bronzer som en straight snubbe som kanske är lite nervös att gå dit. Men ser man sig själv, är det riktat till... Jag tror att än så länge så behövs det faktiskt, även fast produkterna säkert funkar lika bra på en kvinna. Ja, gud ja. Och så får man en så himla fin...
du vet, instruktionsbok, vart man ska använda det och liksom, du vet, man är så svag för det här. För att jag tror inte snubbar fattar. Nej, men det här är de så vet jävla inte. bra för grabbar. För de har ingen aning. De är så, jag vill ha någon sån här under ögonen. Ja, exakt. Typ. Jag vill Och se så lite vet de fräsch inte. ut. Vad ska, och sen så ja, men gå och köp Tushi-kläder från YSL. Nej, det kommer Och inte så hända. går de till den där disken och bara, hallå? Finns det? Nej, men det så något? att, ja. Men, Nej, det är ett riktigt bra varumärke tycker och jag. den jag använder, den här är så jävla bra. Det här är för läpparna. Ja, och det där hjälper ju till Dämpar pigment. Exakt. Perfekt för dig. För jag kör den här och så... Men det är perfekt för många killar kan ju också tycka att man blir lite så röd om läpparna. Exakt. Vill ha bort det. Så det Det här är kör även, nu har du inte den tror jag, men det Nagellacken. finns ett nagellack Den som bilar. är, nej men som bara är typ genomskinligt som gör dem lite exakt. så Glansiga. Härligt som man har Exakt. varit på manikyr. Lite typ. fräscha. Ja, för alla kanske inte vågar. Nej, men exakt. Blått. Blått och grått har jag. Har du testat den här då? Ja. Den Alltså, här kan ju bli, alltså, jo men om man har den för länge. Alltså, Min kille han hade den på i 5 minuter. jag kör 5 minuter i bastu. Va? Ja. För det är Om ju man, 1 minut. Jag vet, och Emma bara så här, vad håller du på med? Men man är illröd, men du är fan len som en babyrumpa. Ja, jag vet. Den är Så den där kör jag liksom. Men ja, 1 minut och inte i bastu i Nej. rekommendationen. Precis. Och sen till håret är jag inte så rolig. Det här är den nya produkten för Björn Axén. Den använder jag. Sleek stick. Om man hur har använder du då? lite flyaway hår. kan du fixa här? Så bara, men du vet, då bara använder man den som en deo och liksom Ja, det är så bra. Jag slikar har så till. mycket såna Nu där. är ju inte jag liksom frisör, men Vad säger Johan om det här? Han är alltså säkert- när han han ser, skäms. han Han bara, kommer vad är det skämmas. som håller på? Men om man bara, nu gör Det är jag det ju bra. snabbt och dåligt. Snabbt Men om man, och om dåligt. man jämför sidorna liksom, Ja, det är de här som, Elin, som du ser. sticker. Ja, det är otroligt, eller hur? Ja. Men det är faktiskt bra med såna här stick. Jag älskar den. För jag kör ofta en bena och sen slickar det. Och då gäller det att liksom bara dra Ska jag till bara få den. ena sidan, eller? Men jag tänkte att man skulle se en before and after. Ja, Men hela jag kan göra programmet. Hur insatt är du liksom i alla produkter? Jätte. Ja, du är det. Det här Fast har vi ur sett. ett marknadsperspektiv snarare än den här. Den här har vi sett i flera badrumsskåp. Om man, alltså bleker man håret eller liksom fuckar med håret mycket värme, bondingserum. Det här använder jag som en nattmask. Men du vet, jag bara kör in Får jag den. känna på den? Ja, absolut. Den påminner ju, Kan jag- den är lite sexuell. Skulle jag kunna ta den nu? Liksom? Ja. Och mycket i topparna. Jätteskönt. Alla liksom, och så bara bondar Bleker den du ditt ihop. hår, eller? Ja. Jag bleker mina bryn själv en gång i veckan hemma. Men håret har jag inte lärt mig bleka själv. Men du har ju massa mer grejer här. Vad har vi gör mer? du då? Ja, men saltvattensgelé, inte så revolutionary kanske så, men den är otroligt bra. Men det är som en tror inte jag. Det här är saltvattenspray. något bra för grabbarna. Det här känner är jag. skitbra. Istället för saltvattenspray så får man lite samma effekt men i en geléform. Reser aldrig utan Megafix hårspray. Det finns liksom inget hårdare än det där. Nej, Om jag sminkar mig själv, just det. då säger inte det här till Linda. Jag har hennes blotting powder, men Sensai, deras puder, foundation. Den här är som en, alltså jag ser inte jättebra ut när jag gör, men vet jag bara kakar. Ja. Kakar på hela skiten och man blir som en jävla flawless på bild. Ja, det är viktigt. Och sen så använder jag den här lite själv ibland också, YSL. Bara, För det känns som du gillar mycket det Ja. gråa, svarta liksom. och bara dutta lite. Så det är om jag sminkar mig själv så Ja. kör jag de där två. Det är inte så mycket roligare än så. Deon, är det också MS Ja, eller? jättebra deo. Ibland när jag är i Paris så kör jag den här från apoteket, absolut torr. Du vet, man bara under armar och ställen där man svettas på ibland. Just det. Det är Vad lite- har du i andra skåpet eller? Det här är Johan. Jag vet inte vad han har lite liknande, ja, men samma besatthet av vitaminer. Ja. Han är faktiskt lite för Lorga-såld. Lilla Emma. Han har några såna Augustine Bader. Ja, svindyra. Ja, och jag vet inte ens om han. Men han kör mycket på det här Zoe och han blandar Zoe Skincare och Emma. Men är ni så här städade? Jag har OCD deluxe. Har han också det? Nej. Nej. Så det är det som vi bråkar om. Det enda vi bråkar om i vår vardag är hur kan det vara en fläck här när jag precis har tagit av? Alltså, men det är en droppe vatten. Ja, men det känns i hela kroppen. Så att jag är galen. Men är okej med det. Jag gillar att ha det fint. Den absolut bästa produkten. Ja, jag vet. Den har vi Exfoliating också polish. sett 1 miljon gånger. Alltså Jesus, använder man den här skrubben, I kid you not. Alltså du är så len så att du bara säger fan, jag har aldrig varit med om en skrubb som är så galen. Den här är jag helt besatt av. Jag exfolierar ju varje dag. Vart är det du tvättar du med något här? Ja men makeup, den där tar jag bort smink med. Och sen då den här galna skrubben som är
blå och små. Jag vet, den här är min bästa skrubb också. Är det? Den bara... Nej, men alltså den är så galen och den känns så mild. Men ändå så är den typ helt aggressivt briljant. Ja. Och vad kör ni för shampoo? Jag kör cool blond, Johan kör skalp för att ta hand om hårbotten. Den här skrubben är ganska bra om man är lite, har lite problem med hårbotten så är detox-scrubben faktiskt väldigt bra. Och ibland så lägger jag i moisture, inte schampot men balsamet som en inpackning också. Just det. Bara för att det typ känns bättre. Men hur intresserad skulle du säga att du är av beauty? Jätte. Fast mer kanske injektioner och allt det här, det tycker jag är skitspännande. Alltså, allt nytt vill jag testa. Och så här, men ska vi inte bygga upp med jättemycket så här bara för att se? Så här, nej, det ska vi inte göra. Nej, okej. Ja, du skulle kunna tänka dig att bara... Jag vill testa allt. Men, in med fillers. Ja, in med allt. Men Mikaela som gör på AVA, hon vill ha naturliga resultat. Och jag tror att hade hon inte byggt upp mitt ansikte som hon har gjort med profil och struktura och med lite fillers, alltså jag hade sett så ut, jag har gått ner nästan 35 kilo. Och du vet, då liksom sjunker allt. Så vi har ju försökt bibehålla så att man liksom inte ser sjuk ut under ögonen och liksom, du vet, tinningar och sånt där. Ja. Så att, man tunnas ju ur så mycket här och så. Man tappar ju på fel ställen. Så att det, Okej, lite 10 snabbare. Okej. Vad är det första du gör när du vaknar på morgonen? Öppna telefonen och ta en Treo. Ta en Treo. Jag är beroende. Nej, men varje dag. Det är ett annat problem. Men vet du, det är inte så dåligt som alla säger. Det magsår är bra. Har jag hört. Ja, magsår, men inte av en om dagen. Och det gör att blodet förtunnas lite, vilket gör att du inte får proppar och sånt. Jag har läst på. Okay. Det kan finnas fördelar. Icke betalt samarbete med Treo. Ja, verkligen. Det här för oss väldigt bra in på nästa fråga. Aha, vilken är din sämsta vana som du vägrar sluta med? Jag tycker inte att jag har någon dålig vana. Ja, men okej då. För mycket mediciner och sånt där kanske. Nässpraysberoende, Treo-beroende. Alltså lite för mycket såna här töntiga beroenden. Som du bara håller kvar där lite för du vill. Jag trivs med dem. Jag förstår det. Vad beställer du alltid hem för mat? Allt dagligen. Jag är Foodoras bästa kund. Vilken typ av mat? Sashimi, mycket från Mogges. Jag gillar ribsen från Texas Longhorn. Jag har lite så här favoriter här där. Jag gillar Joy 25 någonting heter de, tror jag. De har en jättegod soppa med kött och grönsaker. Jag har mina rätter, jag har mina 10 ställen. De tror att jag är någon så här galen människa som inte lämnar hemmet. Det kommer in. Which is true. Det är precis så det är. Ja. Vad är ditt favoritsnack? Smågodis. Salt och surt samtidigt. Så att hjärnan får en sån här mindfuck. Din favoritdryck, alkohol och alkoholfri? Jag dricker inte alkohol så mycket, men kombucha är jag besatt av, som vi har sett idag faktiskt. Alkohol, om jag ska dricka så gillar jag en skinny bitch med mycket citronjuice. Vodka, sodavatten. Har du alltid druckit lite? Alkohol har aldrig varit min... Jag har ju varit på behandlingshem och haft massa, det är ett annat program kanske, men jag har haft problem på riktigt med andra saker. Men alkohol har aldrig varit en drog som har gjort mig till en roligare människa. Alltså jag kan stå och dansa på bord utan kläder ändå. Ja. Så ger vi mig alkohol så liksom blir det inte bättre. Nej, det behöver du inte. Vad lägger du alldeles för mycket pengar på? Ja, men förutom kläderna kanske. Konst. Konst? Ja. Alldeles för mycket eller helt rimligt? Det beror på vem man frågar. Frågar du mig så är det rimligt. Slös som är alltså mer slös? Foodora. Ja, men faktiskt take away mat, men också jag åker väldigt mycket icke-kommunalt. Så att Uber och Taxi Stockholm tycker att jag är härlig. Ja, där spenderas det pengar. Ja. Vilket beslut i din karriär har gett dig mest energi och vad har gett dig mest pengar? Oj, är det här snabba? Säg frågan igen, förlåt. Vilket beslut mest energi? har gett dig mest energi? Det måste ju vara något form... Ja, men vet du, det var när jag sålde min byrå. Det var som en det var en transformation som skedde då. Så att det var att bli av med byrån, ansvaren, anställda, få foka på min egen hälsa, åka iväg och liksom låsa in. Den gav mig energi nu i efterhand. Där var det bara tungt. Och det andra var mest pengar. Det måste ha varit något så här... Jag är extremt snabb när jag jobbar. Alltså jag är så här manisk snabb. Någonting som skulle ta en byrå en vecka tar mig en kvart. Alltså utan att skryta. Jag går in i... Så att vissa såna här jobb som folk tror ska ta en månad och så tar jag så här, men för den här månaden ska jag göra det. Så gör jag det på en halv dag så jag är klar. Den timpenningen blir ju sjukt hög om man skulle sluta. Så det är något sånt där samarbete som egentligen skulle ha... Något projekt liksom? Ja, skulle jag nog säga. Och när jag sålde min byrå såklart. Alltså det var ju värt mycket. Vad är det bästa och sämsta med ett offentligt liv? Det sämsta är hot och hat och rädsla. Det bästa är möjligheter till att träffa människor som man kanske inte annars hade fått träffa. När grät du senast? Oj, jag gråter varje dag. Gör du? Ja, jag älskar att gråta.
Happy tears, sad tears, everything. Jag gråter väldigt lätt. Jag är väldigt lätt till starka känslor. Alltså jag blir arg lätt, jag har inga tålamod, jag gråter lätt, jag skrattar lätt. Du har mycket, Allt liksom. är liksom precis på ytan. Men det måste också ha varit en nackdel många gånger i livet, eller? Jag tror att folk uppfattar mig som irriterad och arg fast jag egentligen bara är passionerad. Alltså folk i Sverige framförallt är rädda för starka känslor. Om jag blir passionerad och höjer rösten och sitter och skriker, liksom så här, jag blir bara så himla passionerad. Och så märker jag att vissa är jätteobekväma och så kanske inte jag riktigt känner av det för jag är inne i mitt. Och sen efteråt får man höra ett så här, så bara, men gud, det var inte allt det som hände kände jag. Men så här, okej, jag kan se det. Så att, Men du har aldrig känt att de här känslorna så tar över ditt liv? Alltså du är så här, jag orkar inte känna allt det här. Jo, det har varit perioder när man har dämpat känslor med substanser och allt sånt här. Men jag är tacksam för dem för att du vet vart du har mig. Du känner du känner precis vart jag befinner mig när du är med mig. Gud vad skönt. Vad driver dig mest i livet? Passion, pengar eller bekräftelse? Alltså det är hemskt, men just nu är det pengar. För jag är inte så passionerad. Och vad var den tredje? Bekräftelse? Nej, vet du, det där är en sån här myt om mig. Att jag så här, klär mig på ett visst sätt för att få bekräftelse och uppmärksamhet. Så här, jag gillar när folk uppskattar mina reels och looks och liksom repostar och blir glada och små pojkar hör av sig att de vill vara mer som jag. Sånt där tycker jag är toppen. Men det är för mig inte en bekräftelse. Det är mer att jag känner att okej, det är värt att göra det för att någon ser det och blir glad för det och vågar mer. Men jag behöver ingen bekräftelse. Alltså jag har ju tendenser till narcissism, det har vi ju konstaterat. Men så just nu är det faktiskt nog pengar, både jag och Johan, att vi vill bygga någonting och det är faktiskt en ekonomisk trygghet som just nu driver. Ja, för det känns som Johan måste ju också ha haft passion förut. Han drivs av passion. Ja, det känns och jag är mer så här, sluta med det där och gör det där. För där finns pengarna och där kan du stå och tupera hur mycket du vill, men det kommer inte till mer än 2000 i timmen. liksom. Där får du sluta med, för det drar inte in pengarna. Nej. Så att tillsammans blir det passionerat, ekonomiskt bra. Passionerat och pengar. Ja. Trevligt. Kommer du ifrån mode? Alltså Nej, hur inte var alls. din uppväxt liksom? Min uppväxt var... Vi drog till Singapore när jag var, jag måste tänka här, 8 år gammal. Och då gick jag i skolan med skoluniform. Och den tiden tror jag präglade ganska mycket. För mellan 9 och 15 så händer ju mycket. Alltså man hittar sig själv och allt det här. Och att då inte få uttrycka det kanske och som komma på att jag kanske är homosexuell, men det är liksom, man var väldigt inboxad och alla skulle vara lika. Så när jag sen kom hem till gymnasiet, då blev det som en explosion av att varje dag var jag en ny karaktär i princip. För att jag ville så gärna uttrycka mig i kläder och signalera det jag kände. Och jag gick igenom alla, got och skate och brat. Alltså jag var varenda dag en ny look liksom. För jag har håret svart, nästa dag ska jag vara så här. Men jag låg ju så långt före i studierna så att redan i första ring så började jag praktisera hos Dominika Peczynski som är en kvinna som hade då kanske fortfarande en PR-byrå. Så att när jag var 16 så började jag jobba hos henne och var där liksom under skolgången så mycket jag kunde. Och så fort jag tog studenten så blev jag delägare i byrån. Så hon och jag drev det tills att jag startade eget när jag var 21. Och då var det också så att jag märkte att kläder hade så stor... man gjorde något event och så var jag med i Svensk Damtidning och så bara men Dominika med kollegan Fredrik i en galen hatt. Och jag säger, gud jag är ju bara med på bild för att jag har en galen hatt för jag är nobody. Och då började jag lite så här, men jag kan nog bygga ett varumärke på det här för i Sverige är det ganska lätt att sticka ut. Och så det fanns ju liksom alltid det fanns en plan till att bli den här personen som kanske var lite larger than life. Och sen så blev det på något sätt naturligt. Hur var det att gå i skola i Nacka och liksom uttrycka sig så mycket i... Den skolan var jätteenkel och jättebra. Jag tror också att jag aldrig blivit mobbad och retad, vilket egentligen är... Alltså, jag förstår knappt varför, men jag tror att jag har alltid varit så självsäker och så trygg i mig själv. Att jag tror att i många fall så blir folk mobbade och retade för att man upptäcker att det finns en svaghet som man kan liksom ta. Men på mig så var det var så uppenbart, det var så här in your face. Så att, som att kalla mig bögjävel, det är så här, what's your point? Och att man är så... det fanns liksom ingenting att reta mig för riktigt så. Så att jag har haft en tur faktiskt på det sättet att inte jag hade kunnat haft ett helvete verkligen. Och Nacka där var alla esteter, det var där jag kom ut och alla var liksom, veganer och lesbiska. Jag var bara så här, wow, vad är det? Jag kom ju från en jättekonservativ skola. Alltså, Sultanen al-Brunays systerdotter gick i min klass. Alltså det var så här high level people med extrema resurser men också begränsningar och det skulle liksom vara Harvard, Yale och bla bla bla. Och jag sa, jag ska bli fotograf. Ja, de bara... What? Men... Vad gjorde att ni flyttade dit?
Pappa hade ett jobb. Han byggde upp Assa, du vet nycklarna och låsen Assa. Så han var Asienchef och byggde upp hela Assa Abloy. Och så blev Singapore-basen. Och efter då var det PR-byrån och sen startade du eget? Egen PR-byrå och den drev jag i 10 år. Vad heter den? Pretto. Ja, det kommer jag ihåg. Ja, men jag tror var den i Gamla stan? Ja, exakt. Ja, vi hade ju vårt showroom för Herrtacket i Gamla stan. Exakt. Och det var en superkul tid, men jag tror liksom, jag hade kommit från så här old school mediatiden med PR. Man behövde bearbeta journalister, man ville få in saker i tidningar. Man behövde jobba på ett sätt för att lyckas åstadkomma publika... Sen när hela social media, det blev en sån konstig skift för kunderna ville helt plötsligt, som jag skämtade om förut, buda ta schampo till Blondinbella, så bara så, och då är du klar. Så bara, arbetet då, eller liksom, det är liksom, för mig försvann glädjen lite och sen när jag blev lite mer känd då, så var det som att så här, men kan du hosta en middag för den här kombuchan? Bara, men byrå, nej men jag vill att du ska hosta. Alltså jag blev som en konkurrent, liksom, så det blev lite komplikationer där med byrån att säga, men är det Fredrik eller är det byrån? Och då sen så här, men vet du vad, kör på ni, jag gör mitt eget och så får det bära eller brista. Och sen så var jag egen under en period och gick in i Regnbågsfonden som sagt och sådär i styrelsen. Och... Hur mycket jobbar du med det? Ja, men jag skulle säga kanske om man skulle slå ut det så är det väl kanske en hel dag i veckan ungefär. Så det är alltifrån att man... Alltså syftet är att dra in pengar till hbtq-projekt runt om i världen. Så att vi får in pengar och sen så hittar vi befintliga projekt som fungerar men som behöver finansiellt stöd. Vi har inte möjligheten att vara på plats men vi hittar liksom ett transkollektiv i Kenya som hjälper transkvinnor och män att fly och försöka förflytta dem för att deras säkerhet är på liv och död och sådär. Och då ger vi dem pengar eller att vissa behöver fly eller att andra behöver ett säkert boende. Utbilda journalister att skriva annorlunda. I många fall så jobbar vi med Svenska kyrkan på olika länder för där är språket ett religiöst språk. Att du måste få den som predikar att predika annorlunda för att alla lyssnar på prästen bara. Så säger han annorlunda saker och att det är okej. Ja, men då är det okej för byn. Så att man måste verkligen hitta och anpassa efter... Så att jag vill ansvara lite för kommunikation och försöka säga, men nu inför Pride, vad gör vi som utomhusreklam och vilka människor vi ska vara kanske spokespersons och sånt där för oss och så. Så att vi trodde kanske för 10 år sedan när jag gick, eller för 8 år sedan när jag gick med, att men om 10 år då kanske inte vi behövs längre. Vi behövs mer än någonsin, men det är kanske mer påverkansprojekt och utbildning och en annan typ av även fast vi fortfarande har mycket av det akuta. Det är så sjukt för man trodde ju verkligen att som du säger, typ, om 10 år, alltså att så här, det kommer inte vara en big deal. Och sen är det fortfarande en... Och det har kommit så nära oss, Polen och Italien och liksom att det är så många länder som ändrar sin politik till vad vi tycker är det negativa. Kvinnors rättigheter, hbtq-rättigheter och sådär. Så att man blir ibland så förbluffad över att kärlek är så provocerande. Alltså för att de är så... Vi är ju inte ute efter att du ska bli så. Alltså det här, liksom, de här retoriken att säga, they're trying to get us to... Så här, hur många drag queens har skjutit i skolor i USA? Ja, inte jättemånga. Men de ska inte få läsa sagor för våra barn. Men skolskjutningar med vita, oftast män, det är inte ett problem tycker man. Det är så bakåt... Ja. Ja, men och man behöver inte själv. Nej, man kan ju delta. Exakt. Så bara gå därifrån. Ja. Du behöver inte stå och bränna vår flagga. Du kan bara gå hem och äta en kebab. Liksom. Det är lugnt. Men man märker det. Jag tycker att man märker det i Stockholm också som gay och som klär sig på ett visst sätt. Att det har blivit så mycket mer aggressivt. Alltså, mängden hot. Och nu är inte jag så här super, kanske out there jätteofta i Stockholm. Men alltså, man märker det. The amount of hate och dödshot och säkerhetsproblematik vi har haft de senaste 3 åren är vansinnig. Men det är som att vi bara går bakåt. Bakåt. Och i Sverige. Det skrämmer mig så mycket att det är så. Jag liksom, det var någon som satt och pratade och så här, och jag bara, men jag håller aldrig Johans hand när vi går på stan och folk bara, va? Jag bara, men hur ska jag kunna göra det? De bara, men vad menar du? Jag bara, jo men du lever inte i min verklighet. En person som ser oss, fel person, som triggas av det, så är vi... så jävla sjukt. Men, hur kan man triggas av? Alltså jag förstår nej, jag också så här, du behöver inte hålla... Du behöver inte vara med. Nej. Men det är som att... Nej, det har varit jättetufft. Det är jättetufft, men det är liksom... Men känner du dig någon gång rädd själv? Ska jag inte? Ja, gud ja. Jag har haft liksom... Ja, gud. Så att när jag måste verkligen tänka, om jag ska ha liksom, event offentligt och sånt där, så har jag alltid liksom, personskydd och sånt där. Inte som syns eller som folk vet, men att bara veta att... För det man oftast glömmer är att om någonting sker,
vem har ansvar att lösa det? Är det de i butiken eller är det den på PR-byrå? Ja, ingen vågar ta i det när någon bargar in och skriker någonting. Jag vet inte vara att de är våldsamma fysiskt, men det blir en stämning som blir obehaglig. Ingen har ju ansvar att egentligen säga, okej, men nu är det dags att gå. Mannen är 1,98 och tjejen, alltså vi måste ha någon på plats så att det där är jag jättenoga med nu. Alltid ha någon som ansvarar för säkerhet. Och så var det inte för 10 år sedan, att jag tänkte de tankarna. Men kan Johan uppleva en annan, för ni uttrycker er olika? Han har inga problem. Nej. Alls. Det är det feminina. Som det verkar inte finnas någonting mer provocerande än när män beter sig feminint, vad det nu betyder. Liksom att det provocerar jättemycket. Och sen kvinnor som är allt för butchiga. Liksom, flator som är jättemanhaftiga. Då har de inte legat med en riktig man och bla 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 och sådär. Men jag upplever att män som... Jag har sån... Du vet, när man ser mina liksom, dragqueen-kompisar efter ett gig åka hem på tunnelbanan i drag. Jag är bara såhär... men vi har ingen möjlighet. Vi har inte åka taxi. Så att jag tycker det är så modigt. Jag hade aldrig vågat. Men har du inget val så har du inget val. Du måste jobba. Men med din resa, när började du liksom få råd att kunna göra det du gör idag? Men i byråtiden när jag drev eget gick jättebra. Vi hade tur och skicklighet antar jag med att få in en jättebra kundbas och tjänade bra med pengar. Jag prioriterade bara kläder som jag sa så här, på avbetalning och liksom. Hur bodde du då? Då bodde jag i en liten tvåa. Först var jag på Östermalm, sen flyttade till Söder och sen så flyttade jag hit när jag träffade Johan. Allt jag tjänade gick till kläder. Allt. Alltså så här, som sagt, kylen var tom, jag reste inte jättemycket men kläder var det som jag ville göra. Och sen desto bättre det gick och med investeringar och aktier och när jag träffade Johan och Björn Axén och allt sånt här så har det liksom växt. Så att det har liksom följt med efter att min ekonomi och mitt liv har blivit mer stabilt. På sikt så skulle jag har lite tanke på det, jag skulle vilja öppna ett modemuseum i Stockholm. Det finns inget så här klockrent. Försöka få investerare till att försöka bygga upp någon för nu finns det lite i Borås, det finns lite på Rörska, det finns lite på här och där och så här. Men att försöka få allt svenskt och internationellt mode på en plats och bygga en riktig institution för det här, det tror jag faktiskt hade funkat. För vi har mycket som kommer från Sverige som är intressant och bra och även så att... Är du rädd för att åldras och liksom bli gammal? Nej, alternativet vore ju tråkigt att man är död. Men jag vill göra allt jag kan för att liksom se fräsch ut. Så att jag går ju drar och frågar och smsar plastikkirurger men det är mer av så här, det är inte så mycket att så här, jag lite skiter i vilket. Men samtidigt tycker jag att det är superkul att om allt det här finns, varför inte testa? Gör ett halslyft om du har lös hud och se vad det är. Alltså jag ser ingen kontrovers i det. Så. Och i grund och botten så bryr jag mig inte ett skit. Men på ytan så tycker jag att det är superkul att hålla på. Men kan du känna så livet är så kort att du är rädd? Nej, eller liksom, jag tycker livet är jättelångt. Ja. Nej, men man hinner så mycket. Jag tror att det är livsfarligt att känna den här stressen i att livet är så kort och man ska liksom ta tillvara på dagen. Ja, men idag vill jag ta tillvara på min säng och Netflix. Och då ska man typ få en stress att man inte säger ut. Och Johan han är så här, men vi måste göra någonting. Så, fast vi gör ju något. Vi tar det lugnt i sängen och gör ingenting. Det är ju att göra något, tycker jag. Men nej, jag tycker man hinner så mycket. Ge mig en dag och jag kan fan göra så jävla mycket grejer på den dagen. Så att nej, jag tycker det går väldigt långsamt. På ett bra sätt. Alltså så att jag tycker man har all tid i världen. Vill du chilla i 2 år och må skit, gör det. Deppa loss. Och så kommer du tillbaka pigg och fräsch om 2 år. Med en ny hals. Nej. Med en ny hals. Har du lagt in dig själv? When the river is calling, I said I love you forever. We can make it together. What goes up must come down. Okej, eftersom vi nu inte får se garderoben då. Men kan du visa något litet? Något skoj. Okej, ska jag liksom byta om eller ska jag bara hålla och visa och sen så kanske vi får se? Jag kan börja med ett par galna skor. Ja. De här blev jag, det är en japansk, konstnär är det egentligen som tillverkar de här skorna. Du får den. Som han blev känd för att Lady Gaga använde dem i början.
Och det är jag, Daphne Guinness och några som älskar hans skor. Och det som är så sjukt är att folk är såhär, men kan man gå i de där? Du vet, jag använder de här ganska flitigt. Ja, för man undrar ju hur det känns eftersom att den går upp Eller vill du gå i utan dem? stöd. Vill du prova istället? Är det Ja, men roligare? kanske. Jag också testa att ställa mig upp här. Ja, du ska gå i dem. Om du lutar dig tillbaka på hälen lite så blir det som en sokoplast. Att du får ett stöd där bak. Ja, precis. Hänger Men med. hur fan går du men så? då går Du man. måste ju gå lite på tå. Ja, man går lite, precis. Behöver du hjälp då? Av Nej. någon? Alltså nu är Man jag är ju rädd, så Exakt. nu går jag ju på men det är, tå. Men det är inte så svårt. Nej, för att även om du lutar dig så faller du ju inte. För Exakt. nu lutar jag bak på För det liksom... som händer är att lädret stretchar sig så fint. Så att du liksom får det här stödet. Att Ja, du kan exakt. luta dig Du ner. kan nog luta och Ja. gå vanligt. Nu gör jag det. Och sen så har jag liksom... Så, min lilla klack. Och sen så har jag lite mer så här basic, mina vardagsdojor är som bebisversioner av det. Ja, lite. Men de är också ganska sköna. Men När de- lärde du dig att gå i klack? Ja, men det var nog tidig ålder tänkte jag säga. Alltså min latest obsession också om man ska prata kläder, det är ju Chanel. Alltså jag är ju besatt av Chanel. Jag har blivit en Chanel-dam. Så det här är ju från den här New York-kollektionen som var i Subway. Så det är mitt nya älsklingsplagg. Och då har man då kontakter på de här modehusen och sen så... Jag köper ju couture från Chanel så jag är liksom, de ser i systemet i butiken att jag är en håll käften-kund. Och då Håll käften kunden. får man liksom får man det man gåvor vill också? ha. Alltså Ja. får man någon liten julklapp och Ja, så? gud ja. Den här är ganska härlig. Ja, verkligen. Det här är semi-couture heter det, semi-couture. Så den är liksom handgjord men görs i flera exemplar från en libanesisk designer som heter George Hobeika. Så den använder jag. Oj, och tung. Alltså, håll den. Prova om du vill. Jag ska hämta fler grejer och visa. På tal om att Det här är ju träning för dig. Jag vet. Nej, fy fan vad roliga. de här har jag designat själv. Det är ett märke i Paris som heter Olympia Letan som gör de här liksom väskorna som är som små böcker och hon har oftast rättigheter så här, Alice i Underlandet. Jag bara, kan ni tänka er att göra en kollektion med mig? De bara, ja. Så då gjorde jag Xanax, Oxycontin och Rohypnol som en one-off-väska. Så Fy jag fan vad gör ju roligt. inte mitt Alltså, eget märke men jag är liksom med i processen hos andra. Då går man ut med Alltså, sin hur lilla härligt. Xanax. Ja, men känns så här, komma ut som en revy, ni får klippa in, så här, komma ut i en svart klänning känns så här, åh, Nej. bravo. Woo! Vi klipper in lite av dina galna looks istället. Jag var ju med och förändrade många modehus. Att dels ha män på catwalken var det nästan ingen som hade på damkollektionerna. Pier Paolo som då var på Valentino, han gjorde en modell som hade samma liksom, tatueringar och hår som mig och en klänning i samma färg som en cap jag hade beställt och sa att men look 44 är till dig. Liksom, jag har haft dig som min inspiration. Så att jag har ju varit med i den här cykeln av att så här, män är inte välkomna till att säga okej, män får ha klänning, det är inte så konstigt. Gud, vad är det kändaste numret du har i telefonen? Och kändaste person? Kanske mamma Kardashian, Kris Jenner. Va? Ja. Hallå? Ja, men jag har många, Kathy Hilton. Sign me up! Jag har många tanter. Så här, Kathy Hilton var på min födelsedag i Paris. Och jag har många av de här lite äldre damerna. Men jag har inte så många så här, unga coola kanske som man hade blivit så här, oh my god. Nej, men mammorna har jag. Mammorna Jag har har inte Paris och Kathy. Men jag har Men Kathy. det är vägen in Ja. till de unga. Exakt. 3 sista. Ja. Ska du Jag börja säger eller ska 3 jag börja? sista. Du har fått tag i 3 produkter som du älskar. Ja, de här använder jag varje dag. Tell me. Okej, men den första, Monica Heiligman, Lip Treatment som vi pratade om lite tidigare. Den använder jag varje dag. Jag använder den faktiskt inte bara på natten, jag använder den på dagen också. Men den här är helt ljuvlig. Och som sagt, i Sverige så vet jag att Ava på Grevgatan har en. Ja. Men annars vet jag inte var man får tag i den. Sen MAS som jag är helt frälst i. Det här är Repairing Overnight Mask. Den använder jag varje dag. Du kör den varje kväll? Varje kväll. Ja. Jag använder den istället för nattkräm. Ja. Jag tycker att den är lite härligare. Och sen Aurezzi, det här är ett svenskt tandmärke. Den glömde jag faktiskt ens prata om där inne. Men det här är en mouthwash som du vet när man känner att man är lite ofräsch så har man också en liten förpackning. Och så är det silverpartiklar i den. Och så bara gurglar man, spottar ut och man har bra andedräkt i liksom en halv dag. Så och det är så snyggt allting. Den var så snygg. Ja, alltså det är tandborstar, tandkräm, allt det är bara... Jag är ju svag för förpackningar. Så det är mina. gillar man ju. Vilka har du? Det här är grejer jag ska testa. Ja, det är det.
Ljuset tyckte jag doftade Ja, det var otroligt väldigt gott. trevligt. Så det ska jag absolut testa. Sen är jag sugen på de här två. Nu har jag ju sagt det här i, jag vet inte hur många badrumsskåp som vi har sett den här. Vad Säkert glad jag 3. blir. Det är så kul. Vi såg det hos norska Gine, Margareta. Aha, vad roligt. Och sen såg vi det hemma hos någon till. Och det känns väldigt, jag har ju lite svårt att ha allt som är repair för att jag har så mycket löshår. Men jag tror ändå den här kan jag också använda uppe på mitt eget hår. Absolut. Ja. Den känns väldigt trevlig. Men är all Och sen- längd i löshår? Nej, jag har ganska långt. Eller hur? själv. Jag tycker inte jag ser det. Nej, alltså, det är otroligt bra gjort. det där Ja. är ju mitt eget. Just det, ja. Så att det är en bit extra. Men. Ja. Och sen det här sleek-sticket som jag nu fick med mig. Efter min wonderful styling så känner du alltså, att det här kan jag inte leva utan. Du måste visa Johan din otroliga stylinginsats som du gjorde. Men det ska vara sådär lätt, man bara... Ja, man drar ju lite Man bara lätt drar. Ja, och så får man en otroligt härlig. Få ner alla småstrån. No flyaways. Exakt. Du, tack snälla att vi fick komma hem. Ja, men tack själv. Det har varit så trevligt. Jävla... Och hur länge har vi pratat om det här? 1 år? Ja, jag vet. Ja. Och äntligen Nu händer det. så händer det. Och nu ska du liksom iväg på semester och grejer här, eller? Alltså jag skulle till Mykonos imorgon, men jag åker på fredag istället. Jag sköt fram det. Det blev lite för tight. Och sen Paris. Men gud vad trevligt. Ja, tack alla ni som har tittat så ses vi snart igen. Hej då!